Torsdag den 27 april har det nu blivit. Och här i Storkyrkan ska vi för nu få möta psalm 23. Herren är min herde. Den av Bibelns texter som kanske de allra flesta har läst, hört. Inte så sällan så finns den liksom broderad på textilier som har hängt i det gamla bondesverige. Det är verkligen en text som har använts. Men jag undrar ofta, är det verkligen en text som man har läst mer än den där första raden? För det som kommer längre ner är ju lite speciellt. Och jag tänkte faktiskt läsa hela, för den är ju så pass kort. Psalm 23. Herren är min herde, ingenting ska fattas mig. Han för mig i vall på gröna ängar. Han låter mig vila vid lugna vatten. Han ger mig ny kraft och leder mig på rätta vägar, sitt namn till ära. Så långt är det ju bara fint. Bilder av herde och hopp och tröst och så. Och ni hör att Gud är beskriven i tredje person. Herren är min herde och han gör och han för mig. Men så kommer där en svängning, en vändning mitt i texten. Just när vi börjar prata om mörker och smärta så ändras det från han till du. Nu pratar vi alltså direkt med Gud och inte om Gud längre. Inte ens i den mörkaste dal fruktar jag något ont, ty du är med mig. Din käpp och din stav gör mig trygg. Och sen kommer de här typiska bilderna och beskrivningarna ifrån Saltaren om fienderna som på olika sätt hotar. Du dukar ett bord för mig i mina fienders åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och fyller min bägare till bredden. Din godhet och nåd ska följa mig varje dag i mitt liv och Herrens hus ska vara mitt hem så länge jag lever. Så vi har alltså, det kan man säga, tre nivåer av metaforer här. Vi har herden och de gröna ängarna. Och sen har vi Herrens hus i slutet, det vill säga templet i Jerusalem, den kultiska närvaron. Och där i mitten har vi kontrasten mellan liksom dödsskuggans dal och mörker och död kontra måltiden. Måltiden som vi har varit inne på ganska många gånger och pratat om som en bild av både gemenskap och trygghet och värme och näring. Men här är det uttrycket ansiktet ska smörjas med olja. Ja, då kan vi ju dels tänka på att Bibeln inte är skriven av en svensk i Norrland utan den är skriven nere i Medelhavsområdet där solen gassar och huden blir alldeles uttorkad. Så att smörja ansiktet med olja, det är ju helt enkelt Nivea-kräm och fantastiskt skönt om solen har hettat under dagen. Men det är också en bild från det gamla Egypten. För egyptier är ju till sin hudkonstruktion liksom lite sådär rostkopparfärgade. Och man ser ju inte att en egyptier är solbränd för att de har liksom mörkare hy för det. Men man ser skillnad på en frisk egyptier och en sjuk egyptier. Inte för att de blir bleka som vi, utan för att de blir matta. Huden förlorar sin glans. Och det är ett uttryck i det gamla Egypten för att vara sjuk och vara döende. Då blir man matt. Och glans är ett friskhetstecken. Och det är därför det pratas mycket om Guds ansikte och glans. Och här nu så är det vårt ansikte som ska smörjas med olja för att få glans. Så det är alltså ett sätt att beskriva frisk, stark och pigg är jag. Så att jag får näring ifrån gräset, jag får näring ifrån ansiktets glans och från maten. Och det gör att jag kan hylla och prisa Herren. Så egentligen är det ju en ganska klassisk saltarsalm, men den har visat sig innehålla i sin korta form bilder som verkligen talar till människor. Och under historiens lopp
så har den här texten i kristen tradition verkligen använts som hopp och tröst. Inte i första hand som en beskrivning av evigheten eller dödsriket, utan som en beskrivning av nu. Och sitter man på nätterna som jourhavande präst så är det ju nästan alltid denna text som folk som ringer vill höra. Om det nu är så att de ber om att få en bibeltext uppläst, så är det just den här. Så det är ju spännande att tänka sig att en 2500 år gammal text som handlar om herdar och mat och glansiga ansikten och tempelkulten i Jerusalem är ju egentligen ganska främmande. Alla de här bitarna är främmande, men kompositionen av dem och kombinerandet av dem har skapat någonting som appellerar till och med här uppe i mörka Norden. Och så läses den och man får hopp. Man känner sig buren. Kanske just bilden av herden som inte bara då för flocken i vall utan också bär lammen och fåren på sina axlar. För det är ju så den brukar framställas.